Under ett kraftigt oväder föll 45 mm regn på några timmar. Hur många liter föll sammanlagt på ett rektangulärt jordgubbsland med längden 160 meter och bredden 75 meter? Svara i grundpotensform. Jag börjar med att göra en skiss över formen. I det här fallet så kan det se ut ungefär så här. Sen vill jag ha samma enhet överallt. Då väljer jag decimeter. Eftersom vi vill svara i liter så småningom. Och då blir den här sträckan 750 decimeter. Den här blir 1600. Och den här blir 0,45 decimeter. Och volymen räknar vi ut genom att ta 750 gånger 1600 gånger 0,45. Och slår vi det på min räknare får vi det till 540 000 kubikdecimeter. Och en kubikdecimeter är detsamma som en liter. Så detta är detsamma som 540 000 liter. Och vill man då svara i grundpotensform så vill man ju ha det första talet någonting mellan 1 och 10. Och det blir ju 5,4 gånger 10 upphöjt till. Och sen har vi flyttat kommatecknet 1, 2, 3, 4, 5 steg. Alltså 10 upphöjt till 5 liter. Svar. Det föll 5,4 gånger 10 upphöjt till 5 liter regn.